Uppgiften är 18 då. Bästan vinkeln V är figuren. Figuren är ej skall enligt ritad. Står där. Okej. För att kunna se, då har vi, om vi betecknar den här vinkeln som är Y. Och hela den här vinkeln som är W. Så vinkeln W är lika med vinkeln U plus V. Vinkeln V. Mm. Men vinkeln V är lika med vinkeln W minus vinkel U. Hoppas jag att ni ser det. Alltså hela den här vinkeln minus den här vinkeln. Så får vi vinkel V. Ja. Då vet vi att den här är rättvinklig. Då kan vi använda trigonometriska funktioner för rättvinkliga triangel. Vi har ju dessa vinklar. Och vi har som motsatta vinklar. Och vi har motsatta sida. Vi har ju längd på dem. Och vi har ju närliggande. Okej. Då kan vi använda dem. Och motsatta sida dividerat med närliggande. Det är tangent. Okej. Så tangent. W först. Är lika med. Hela den här sidan då. Den här sidan. Alltså 4. Och närliggande det är 5. Så har vi 0,8. Men vi behöver W. Så har vi W är lika med. Arctan då. Jag vet inte om ni använder den här beteckningen. Eller den här beteckningen. Vilket som så får ni. Här är min skärm. Så här har ni shift tangent. 0,8. Så fick ni 38,7 ungefär. 38,7%. Cirka. Jag gör sådär vågigt. Nu är det U som vi behöver göra. Det är den som vi vet. Så har vi vinkel U, vi behöver så också det tangent U är lika med, det är bara 2 femtedelar. Så har vi 0,4. Så U är lika med, jag använder den här nu, jag har introducerat bägge två, så 0,4. Och det är ungefär shiftan 0,4 så 21,8 grader. Så för att få vinkel V, vi har sagt innan, vinkel W minus vinkel U. Vinkel W är 38,7 grader subtraher med 21,8. Så har vi 38,7 subtraher med 21,8. Så är det cirka fortfarande där, för allting är cirka där. 16,9 grader vinkeln V. Vill ni se ungefärliga så skriver ni tangent. Shift tangent 0,8 subtraher med shift tangent 0,4. Så ser ni att det är också 16,86 egentligen. 16,9, cirka 16,9.